Okej, då ska jag välkomna er till dagens livestream. Det är jag som är live, jag är Swedish Guy, och idag ska vi fortsätta med Far Cry 3. Ja, så vi ska fortsätta med vad heter det, storyn och uppgradera mina grejer och lite annat så får vi se vad som händer faktiskt. Ska vi se om vi kan starta igång spelet också, så vi får igång det. Oj, det var inte mer igen. Så, då bör allting sätta sig igång här också. Ska vi se. Bara höja lite volymen. Ja, men ser det här. Ska vi kontrollera så allting ser bra ut. Det gör det minsann. Jajamän. Okej, men då fortsätter vi. Hybrisgården. Okej. Hybrisgården. Okej. Sure. Fel sida av stan. Just ja, vi gjorde ju den här lilla uppdraget. Ja, okej. Ska vi börja med lite fundera, så jag vill ju göra de olika uppdragen, men du vet, det är en. Jag tycker vi ska ta lite, innan vi ens kommer i närheten, så ska vi nog ta lite, öppna lite radioton tror jag. Varför öppna upp den här kartan lite mer? Det är klart att vi behöver handla de här platserna också, men jag tror det är bättre om vi öppnar upp lite grann. Tror jag. Så. Jo, jag vet. Vi får den här bilen. Okej, tjena. Vi tar den här igen. Jaha. Anna! Tack, ut i bilen. Jag behöver den mer än er. Se, det var ju planerat. Jag vill inte stå i vägen. Herregelar. Bip bip. Det här är faktiskt uppdrag. Kan ni ta göra det? Jag vet ändå här, varför inte kan vi lika gärna ta hand om den här faktiskt. Men då är här. Eliminering. Okej. Let's go then. Beep beep. Okej, me. Ut i bilen! Titta inte på mig! Nu ska jag göra lite mer medicin. Okej.
Här är kameran, okej. Okay. Det var några dagar sedan så att... Skit. Tank. Det skulle nog inte vara så svårt egentligen. Och så skulle han ta och röra på sig. Men jag ska ta kort på han också här uppe. Död. Vänta. Ah, vad det brinner. Död. Ska ni hålla på och störa här eller? Nej, det tänkte jag. Vad vill du? What is that? Ah, du, det är den där. I'm gonna fight and kill you! Is that? When I do that, hide from me! Let me show you how a man fights! How a man fights? This is how a man fights. Oh, what the hell? What? Vad fan tog och körde på mig? Jag blev push! Okej, okay, men sure, fuck you then. Va? Jag blev bara påkörd från ingenstans. Jag bara, okej, ja, yeah, sure. They be like, det var en för lätt dig, brev. Bitch. Vadå? Vad är det? Vad är du där? Ja, det är klart att jag fucking tuffar. Jag vill kanske inte vet. Död. Ja. Du kan bli mycket rädd du vill. Död. Död. Where the fuck did he go? Where the fuck did he go? Oh yeah. Oh Jesus. Nu kommer den jävla... Men fan! Och så hade jag ingen... Men alltså... Det ska inte vara så här jävla... Och så, det är så typiskt bilarna bara för sig och bara komma in. Det här ska inte vara så svårt. Jag kan bara fixa... Jag har väl inga mer... Det hade jag tydligen. Men hade jag den här? Ja, det har jag. Okej, let's go. Får vi försöka igen då? Herregud. Okej. Det borde vara inga problem. Men... det kommer alltid en jävla bil som står... Som står... What the hell? Sorry, you are annoying. Bad. Bad. Död. Död. Så kommer en bil. Så kommer en bil. Kom inte hit. Vad ska det fucking vara? Ja, se det.
Ja. Ja, ja, sure. Men ni förstör för mig. Okej, okay. Jag hoppas att det här går bra, chatten. Vad tror ni? Om det går bra, chatten? Jag tror att det kan döda. Men alltså vad? Jag har inte någon chans att ta hand om han. Och så kommer det alltid bilar och alltid såna saker. Det stör mig fruktansvärt mycket. Vad är det jag bara vill göra då? Jag kan inte ta hand om här. Är det här för jobbigt, svårt jobb eller? Det ska inte behöva vara så här svårt. Det ska inte genuint vara så svårt. Fan. Fan, det bråkar så mycket. Fan. Död. Den där jäveln som är kvar, det är han. Och han har all, så här. Jag har ingen. Okej, okay. Alltså jag vet inte om jag kan få använda kniv eller inte i det här. För jag tror jag måste hugga jäveln. Men de slår ju en så fort det är någonting. Och det står inte heller om det är så att man får eller inte. Find whoever did it. Ja, jo, sure. Find him and gut him. Get a grip. You're just looking. En kniv eller ett överfall. Okej. You can do this. Jag tror inte ens jag kan ta hand om det. Jag vet inte. Båda för mig. Jag typ distraherar han på något sätt. Men... Jag vet inte om det där räknas eller inte för att... Nej, jag vet inte! Jag vet inte om det går! Räknar du det sig? Eller inte? Jag gissar... Nej. Whatever. Det är fan med... Jag får ha något bättre. Skit fucking samma. Jag orkar inte bry mig. Nu sticker vi till den jävla radiet. Verkar ju fucking värdelöst. Irriterande också. Specifikt man vill försöka klara av såna här grejer. Och det bara, nej, inte idag. Där. Ja, jag får väl göra såna sidogrejer när jag har bättre vapen.
Whatever. Det är lugna puckar, vet ni. Ja. Lugna puckar. Men idag så hade jag faktiskt en ganska lugn dag. Faktiskt. Jag är ju på en arbetsträning där jag kan arbetsträna. Inför att komma och jobba på riktigt, om man säger. Men det gör vi inte. Då får vi se. Så jag är där och lär mig lite om redigering och sådana saker. Bara för att komma ut i tuffa människor. Jag tror det är bra för mig faktiskt. Jag hoppas att ni har haft en... Ja, okej. Nej, okej. Ja, sure. Jag går och slår jag. Slår jag mig. Aj. Vad är det med mig och bilar det här jävla spelet, va? Fan. Vad? I'm hit! Här är en... Låt oss plundra dig, ja? Säger det här. För bilen. Som sagt, träffa människor. Bara få komma ut. Vara inlåst i sin egna lägenhet hela dagen. Det känns ändå ganska skönt. Vad ni pangar och löp på. Jag vill bara ha förbi er. Nu ser det som ni fan tror jag. Jag ska göra det, men... Men alltså kan jag inte, alltså jag blir tokig i det här spelet, jag kan inte ens få åka någonstans. Det är därför jag försöker ta mig närmare, men fan hamnar jag nu? Oh my god. Shit, jag hamnar. Default. Fan, jag har bara otur i det här spelet. Jag har genuint bara massor av otur. Automatkabiner. Det är den bästa jag har just nu. Okej. Välj lite skit. Fan vad jag har massor av otur. Ja, whatever. Jag bara försöker ta mig dit, okej? Okay? Det är... Det är så jävla svårt det där. Vissa ställen... Ja. Träd här och var. Här kan man åka om man vill. Okej. Det är lugnt. Se där ja. En stråma bara. Herregud.
spärr och på vägen. Ja. Finna det bra. Ja, det är inte finna det. Vi simmar och simmar. Inga kebla. Nej, det hoppas så fan inte på. Ja, jag ska göra det, men jag måste ta mig igenom hela spelet för att ta mig ända dit bak. Det kommer ta ett tag. Jag kan inte bara gå i unknown place och tro att det ska bli. Nu är vi nästan här också, så du är ju bara... Gratis mat! Ajajajaja, jag vet! Sorry, men... så är livet. Disgusting. Ja, du, det är disgusting. Lika disgusting som... jag vet inte. Okej, vi går upp här. Gör vi. Men vad tror ni i chatten? Det är bra. Upp här då. Nej, okej. Okay. Åh, vi tigar! Oh my god! Alltså, jag kan inte komma någonstans! Oh my god! Det... Back to it, like... Jag kommer aldrig komma härifrån. Jag kommer aldrig komma härifrån. Jag kommer inte göra det. Jag är fan fast i min jävla fucking loop. Så fort jag är i närheten, kommer en pirater. Nej, och det? Nej, tyvärr inte. Men får det fan räcka? Jag vill bara ta mig dit. Ska du ta mig dit? Varför är det så svårt? In dit och upp. Vad är det som är svårt? Hur ska jag komma ända hit bort om det ska vara så jävla bråk? Fan! Ja. Fuck you också. Vi är bara framme. Om jävla tiger skulle komma där då. Kör du vikten på dig? Det börjar bli lite smuligt. Ja. Finch. Det här var ändå inte kunna se. Börjar det bli nästan lite... Ja. Det är ingen ubåt, men nej, det går väl ändå. Så, nu gör jag så här. Jag healar mig. Att det här börjar bli fruktansvärt irriterande. Nu ska jag upp! Alltså det är... ditt fel. Ja, just det. Jag har så fått mig en sån här... Lägg av! Nu vill jag inte ha mer fucking bra. Nej. Jag har inte kommit med. Fan. Får du det räcka? Kom igen då! Lilla Bettan! Nu får du köra här! Kom igen! Nu får du hem, fan vad räcka! Nu ska jag upp på er huvud! Asså! What?! Ska jag behöva dö hela jävlar? Ja, nu börjar det fan mig vara som en jävla ond curse! What?! Ursäkta mig!
fan! Alltså, kan man, vad det här, vad är det? Alltså. Vad är det här? Ska jag behöva stå här och bli på? Alltså, vad är det här? Någon jävla ondskefull... Loop, eller? Va? Jag har fan aldrig haft sån här jävla otur. Nu får du fan ge dig det här radiotornet är cursed. Det är ni in cursed. Jag kan inte klara av en liten innan ens påkör. En fucking parkeringsplats här. Hela jävla djungeln. Enda stor jävla parkeringsplats. Nej. Oh, fuck you. Fuck you. Låt mig fan mig få komma från det här. Där. Här så sticker vi härifrån, så simmar vi här igenom. Jag har aldrig varit med om något mer frustrerande så här, the curse of first liv, bara för att försäkra mig. Fucking hand it over. God, make me happy. Somebody, anybody, help. Nej, den kan inte hjälpa dig. Han är en ful liten bil också. Så jag till och med hjälpte den här personen. Kan jag få komma upp nu? Alltså jag var så jävla nära. Blir på fucking påkörd. Vad är det för jävla cursed? Jag vågar inte gå igen. Hello. Hello. Jag får någon dag fucka upp. Nu får det fan vara nog. Herre jävlar. Tror du att jag klarar av det här nu chatten eller ska vi påkörda en gång till? Men sitt där. Ja, det låter ju jättestabilt jävla ställe. Jättebra. Okej. Okay. Nu är vi i alla fall uppe. Nu kommer det jävligt försiktigt. Så har bilar under mig, men jag tycker fan inte om det. Med dig! Okej. Det gick ju bra chatten. För en gångs skull. Jesus. Okej, let's go. Okej, nytt ställe för en gångs skull. Herregud. Fan, 100 år. 100 år ska det få ta mig. Så jävla irriterande. Så. Ja. Oj. Nu har vi lite mer att utforska. Försvinner inspiration. Jag vill ju ända dit va.
Så jag vet inte hur fan vi ska, alltså jag försöker ju hela tiden uppgradera, men vi tar nästa torn igen. För det är ett torn, två torn för att kunna komma hem till Willis. Och det är så mycket annat, men det är ju det jag funderar. Vi kör på det, tycker jag. Så gör vi. Så, nästa torn där borta. Jaha. Ska vi se att det går bra. Ja. Men nu ska vi se, nu är vi i alla fall på väg som var 1000 meter kvar, så det är en jättelång resa. Yes. Just det, jag hoppas att ni tyckte om här blir jag fanning min senaste YouTube short video. För det kan jag garantera att fler sådana kommer jag att få mig. Om man säger så. Så att det är med det. Ah! Jag trodde det skulle sprängas. Jag trodde det. Åh, inga jävla... Jag kanske har lite mer tur på det här stället än vad förra. Jag kan inte hoppas. Ja. Så funderar jag på vad mer jag ska kunna spela. Eftersom jag satt och spelade Papers, Please. Åh, jävlar. Åh, det går inte in det. No. Eller larm igen. Fuck off. Nej, jag vill inte. Jag vill inte. Okej. Ja, jag kan. Vill jag inte hitta mig. Nej, vill inte. Vill inte! Oh! Det är en massa ut. De där är inte. Jag avslöjar mig på det sättet. Jaja, nöff är jag också. Nöff, nöff. Bip, bip. Annat om inte en sång, men det är helt otroligt. Vad? Allt fint med dig. Fan, det känns bättre som jag går. Ah, ja, whatever. Det är för lite. Nuff, nuff. Sånt ska jag testa igen. Det här känns som det krillar. Jag är rätt säker på om det är en. Men låt oss gå. Timma, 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 timma! Okej! Okej! Gick ju bra. Eller? Ja, då kanske det är det. Ja, ja, ja. Kyss på det. Och du med. Jag låg på och hyscha på mig sådär. Ah, händer det här? Ah, just. Så, nu blir det lunch till mig då. Lunch med middag. Ah, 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 ah. Passa dig.
Lars Olof. Men det är exakt samma sak. Vad fan hugger du marken för egentligen? Kan du göra annat? Åh, här kan man klätt. Ja, det är fan. Let's go. Då klättrar vi upp här va. Det är en fan en bra bok. Nu har vi utmatt upp lite mer också. Så det kommer ju vara mycket sajt. Jaja, springer du på den. Så. Jävlar vad kul de här är. Oj. Vilka Ubisofts testare var. Det är väl såhär klättra i spetter eller? Ja, ni kan skjuta där nere i mitten. Jag hade fått mig på egentligen. Där har jag satt in, men ändå. Ja, över. Upp med det. Det är inte bara Ubisoft den vi gör. Det är såhär Breath of the Wild ute nu med. Det var lite mer mjuka typ. Det här känns som vi sagt samma copy and paste med lite annorlunda. Annorlunda. Så. Men så där. Så där, ja, då fick jag en cave. Nice. Så, det var det tornet öppet också. Herre jävlar. Jesus vad rött det var här. Haha. Ska vi ta det sista tornet så kan vi ta den Pillis också. Så blir det jättebra va? Så har vi fått det jävla skiten överstöd. Åh, en färdig sväng. Bra, det kan vi fan med i det här va? Lär det lite. Ge det med extra poäng. Det kommer vi behöva. Är det den? Nej, ingen annan. Snyggt ändå. Vi har ingen mer. Vi lär det. En till. Då kan vi ta döda en fin. Jag använder deras kniv för döda. Ännu en tid. F. Och så kasta. Okej. Nice. Okay. Nice är du. Har vi? Det är mycket grejer just nu. Herre jävla. I definitely have that. Alltså? I think. Aha! Okej. Sista. Grönt löv. Ja, då kanske jag. Ingen gång jag mer medicin. Så ska vi se. Nu kan vi egentligen fokusera på. Sorry hundar. Ja just det. Fuck off. Ja,
Okej, nu är det så här hantverk. Plånböcker, extra stora. Det behöver vi också egentligen göra. Rejäl. Det kommer vi inte kunna göra. Rejäl gjort rejäl. Bomb. Bomben, okej. Okay. Ja, det är lite att... Eld fast. Okej. Okay. Yes. Det gör vi så här. Nu ska vi se. Nu. Ja, just det. Sista. Ah. Då var det fan mig. Tog ut jakten och så. Yeah! Oj! Ut ur bösen, ut ur bösen. Oj, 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 oj. Det var ett jävla bäst. Det var ju... Där. Just det. Här är det definitivt. Fan mig. Jag gillar inte det här. Det här är kul. Det här är så stilt. Eller? Här var det inte en linje. Så det blir en sån här surprise. Okej, whatever. Let's go! Nu är vi i alla fall på väg snart till att fixa ordning det. Okej, så. Nej, jag måste... Åh, en hål i hula. Mamma mia! I vägen! Ja. Så med hjälp får ni aldrig se. Äh! Jag tar fram den för dig. Jag gillar inte det. Låt oss springa! Jag ska ta fram den också. Äh! Jävligt trevligt väder idag i alla fall. Faktiskt lite blåsigt men skönt. Det kommer ju fall åren fram. Det kan jag ju plantera. Hej! Åh! Oh. Nej men det känns skönt, nu börjar det varmt och... Så, hopp! Så klättrar vi här. Så. Och så
Behöver vi inte göra så, Jason? Nej, tack. Okej. Okay. Okej, okay, vi behöver inte göra så heller. Nu gick det bra. Bra, bra. Okej. Okay. Jag vet inte hur det gick till, men sure. Och upp för den här. Ja, nej men så sagt. Nu kanske man kan börja grilla och fan. Vad tror ni? Tror du att det är dags för vår grej att grilla? Så. Det gör att jag ska börja grilla lite utanför. Nu öppnar vi upp det här sista stället. Där, ja. Fixat och färdigt i minsta detalj. Radioaktivitet aktiverat. Ja. Då sitter vi ner. Nu ska vi se. Hantverk, medicin, gång. Okej. Nu tar vi det här. För fan, det här utdraget någon dag. Nu är det fan med. This town, it's the one from my dream. Doesn't seem to be doing too well. That's the place. Yep. That's the place. Okej. Okay. Man in white. Okej. Okay. Let's go. Did you hear about Snow White? Shut up about Snow White. Every time you tell the story with Clay. What the hell are you talking about? Snow White escapes from Foster's prison camp. Next thing you know, he's killing guys with a machete. That's the worst version of the story I ever heard. You ruined the drama. Sounds like Hoyt needs to step in, if it's true. Hoyt will make quick work of the guy, that's for sure. Probably kill him with his own machete. He already did with the owner of the mine. Hoyt's an artist. He'll kill this one special. Am I right? What'd you say he looked like again? All in. Nice play. Okay, thank you. And that's the guy from my vision. He's gonna lead me to Keith and Oliver. Can't she say that? Rakt upp och ner om det här pirater egentligen. Man's the key to this. I know it. Trailer mission. Can't let him see me. Yay! Citrus dipped up her attacks. Why? Bad blood. Point of it, fast money. Power. I would have done the same thing. God. Så de går så långsamt. Det här är också en av deras favoriter. Trailer missions. Oh, don't get ahead of yourself. We'll take care of one problem at a time. Besides, it might rain soon. The season is coming. You fucking misko som bara. La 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 la. Look,
You do what you want. You have that info about your Johns? I wrote it out. Mm. Not that often I get the hold of here. Hello! So much for English school. Here's your money. Take him inside or get rid of him! Hey! Fucky, fucky, sucky, sucky. Both words interest you? I'm working tonight. We all are, baby. Hello. I have the best bargains here. Take a look. You won't find it cheaper. Ooh. Hey. Did he spot me? No. No, they're no, close. I gotta stay on him. One last blowjob before you die. It was close. I don't feel good. Shh. Gotta cut down on caffeine. You want some medicine? Please don't. Take your medicine. Shh. That was close. Det är inte för nära. What the hell? Ja, stå här en stund. La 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 la. Nej, se inte personer som står och hukar precis över huvudet. Nej, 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 nej. Vad är det för jävla syn du har egentligen? Tja! Like it? Bra? Ja. Oh! Ja, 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 ja. Lugna ner dig. Alltså, vad fan är det för jävla söndagsgång? Huh? You're getting old. I gotta keep up with him. Men ja, men han är ju här. Bjön! Bjön! Fan, vad är det med dig? Jesus. You have 10 seconds to tell me who you are before I remotely detonate the C4 under the table and this whole place explodes like a pop bottle. Jesus! I doubt it. 5 seconds. Jason Brody! Really? Yes! So you're Snow White? Yes or no, which one gets me blown up? A pragmatist. Promising. But do you consider yourself a patriot, Mr. Brody? Thing is, the real patriot doesn't just put his hand on his heart while holding a hot dog at the ball game. That's a gosh darn cakewalk, pardon my French. The real patriot suckles at the teat of Lady Liberty. Upon hearing of the death of a brother at war, the real patriot asks, did we win? And then rejoices at the pronouncement of victory. Mm. So, are you a real patriot or one of those Walt Whitman hippies who cries when the jean store runs out of pocket squares? A real patriot. Bingo. That's what I like to hear. By the way, Voss has your friend Oliver Carswell, and I'm zeroing in on Keith Ramsey. Why are you looking for them? It's my job to know this island inside and out. I can help you, but you gotta play the game. There's something I'm looking for. We'll trade favors. That's a deal. Let's go. Jason. What are you? Some kind of spy? I'm not gonna confirm or deny that. Just messing with you. I work for Langley, Agent Willis Huntley. Oh, great. I need to get help from the Army and the government. You can't. I'm embedded, not really in contact with Central Intelligence. So, you're alone here? No. You kidding? I got a whole team. They're out in the field, but they'll be back. These scans they sent have opened up a grade A can of worms. I can't talk to you about it, but trust me, it's big. Sounds huge. I need more info, though. From the source. Mm-hmm. Oh, shit. Flammenwerfer. Flammenwerfer. Flamethrower. This beauty was invented in Krautland. Hoyt Volker is the boss of a very good friend of yours, Voss. He also happens to run the largest slave trading ring in the South Pacific. On top of that, he grows drugs. If we set fire to his fields and his boat, he's gonna canoe over to this island. I get what I want, and we learn more about your friends. Capiche? I feel like that's only an Italian thing. Only Italians can say that. It's like spraying furniture gold. You know what I mean? Anyway, here's the gun. Mm-hmm. Wow. Thanks. That's what I like to hear. Don't forget the boat. Yeah, I got it. I'm trusting you on this thing with Hoyt.
Okej. Okay. Jag tar upp den här. I'll play ball as long as it gets me closer to finding my friends. Hur är läget, just gamer suit? Jo, men det går bra. Jag har haft lite såhär krångel. Dennis? Jason, what did you find? The vision led me to the man in white. Turns out he's a spy or something. Funny. I've never heard of such a man here on the island. Yeah, he told me about Voss's boss, Hoyt. Hoyt Valka. Stay away from him, Jason. You think Voss is crazy? All the evil on the island, it comes from Hoyt. Mm-hmm. He took Voss's mind away from him. It is he who pulls the strings. Wow. Okay, I'll be careful. Så det har gått hyfsat bra. Jag för mig fastnade i någon jävla loop förut när jag skulle ta mig till en av radiotornen. Och så jävla jobbigt. Varenda gång så dog jag av någon annan. Ja, ska jag hända hit? Det betyder till jävla torn. For fuck's sake. Jag har behövt öppna upp hur många torn som helst. Bara för att ta mig hit. Vad är det här? Jag måste ändå testa. Vad är det för något? Jag måste kolla. Men annars har du... All right. Where's my fucking money? Jag vet inte. Så det, ja, det går väl bra nu. Men det är ju inte... Jason? This is Jason, right? Hello? Who is this? Man, I think I got the wrong guy. I'm looking for Jason. What the fuck? Herc? In the vicinity? Who is this? Herc, man. Jason's never met. Herc? I need some help. From Far Cry 5? I'm sending you my location. What? You let him know, okay? What? Prata med Herc. Ursäkt! Är det Herc från Far Cry 5? Vänta, va? Det här har jag inte varit med om. Det här måste vara något nytt. Ursäkta, va? Det här måste vi ju ha i så fall. Fan, den dras till det här radiotornet också. Så mycket uppdrag här. Men det får vi göra. Nej, nu blir jag nyfiken vad det här är för att det här får vi köra. What? Tar vi oss ut härifrån för att ha ett jävla sätt. Hoppas det går bra för dig, bror. Hoppas du har haft en bra dag. Men vad? Är det nu? Varför? Oj, nej, jag måste kolla upp. Vänta lite. Varför? Varför kan jag inte se den? Vad? Varför kan jag inte se den? Det är inte jävla skumt nu igen. Varför är inte chatten där? Men varför är det så här nu då? Vänta lite, jag måste bara kolla upp en liten grej. Så här. Det här var ju dumt. Nu är det här, lägg till, jag fixar. Vad
Varför? Nej, men varför är det så här nu? Varför bråkar han för? What? Nej, men... herregud. Nu blir det snurrigt. Oh my god. Varför? Så. Vad tokigt det här blev nu då. Alltså. Varför är det så här? Jag har inte. Oh my god. Varför? Ja, whatever. Det får vara så. Skit fucking samma. Så. Whatever. Det är någonting knasigt som har hänt. Jag vet inte vad som är problemet. Whatever. Det får vara så. Så här ska det inte vara. Det är nästan lite sånt händer, antar jag. Knasigheter och sånt. Det är inget man kan göra åt här som kommer. Ja, det var ju... Det var ju dumt. Ja. Nej, jag vet. Men det blir nästan lite frustrerande när man har sett upp en livestream och... fixat ordning så det ser bra ut, så... Så... Whatever, det gör inget. Jag kan i alla fall läsa chatten ändå, så det gör ingenting. Om man säger så. Det viktigaste är att jag ska ha kul. Men jag får väl... ta mig och kolla i innan jag livestreamar nästa. Ja, det är sånt som händer. Nu ska vi i alla fall ta upp för det här tornet i alla fall. Jag längtar det också, vad trevligt. Jag ska prata med Hulk för någon konstig anledning. Hur han hamnade i det här spelet. Det vet jag inte. Det är som är så lustigt. Va? Ja. Så länge jag är nöjd så är jag... Så är det okej. Okay. Nu kommer jag i alla fall upp till nästa. Nästa torn. Vad är det för det? Oj. Lite blämt.
Jesus. Ja, de har någon. Sex. Okej. Okay. Nu är det mycket här. Men vi åker dit. Nu måste jag fan med. Se. Ja, det här blir spännande sötan, va? Se her. Va? Från fucking fan. Det är bara så överraskad. Det här måste... Found you! Jag hittade dig. Ja. Nu behöver vi inte hålla på. Inte skjuta på mig! Lite lugnt. Eller? Du fick du plåga mig resten av dagen, eller? Nej, just det. Lägg av. Okej. Då åker vi vidare. Ja, det är ibland så... Där de av. Här får vi hoppa ut, ja. Oj. Lura mig. Som fan. Så sprängs det som... fan. Ja. För mig. Se, snart vi framme också. Skönt. Ursäkta. Hey, I'm Jason. Are you looking for me? Awesome. Herc. Is that short for Hercules or something? No, man. My parents were pacifists. Oh, shit. What the fuck? I lost Coco, man. You made me lose Coco. Who? Coco. Macaw monkey. About yay big. Wears a vest. With about a pound of C4 strapped to him. You strapped C4 to a monkey? Ursäkta mig. I did it with dolphins. What? Seen it as that. Then had German panzers to train them on. They taught the first batch to run under their own tanks. That's funny, huh? So you did that to a monkey. Well, I was hoping Coco could do my dirty work, but that was a bust, huh? Guess I have to defuse this. Explosives? No. Defuse Coco. If he blows up around them other monkeys, it'll scar them little dudes. Oh, jo. Fire in the hole! Vio con Dios, little buddy. No! Ew. Wait, there he is! Oh, man, he must have taken that vest off. That is awesome. Oh. So, I definitely got work for you. Yeah, the, Pirates got their hands on some Boa Seco conflict diamonds, but our rebel buddies need them more, right? Sure. You're for mine. Don't see into that. Yeah, I already sent Snowflake and Bubbles too after them, but they're MIA. Of course they are. So I need you to sneak into that old temple and snag them diamonds, okay? Okay, alltså... Oh.
Herc från Far Cry 5 har de lagt in i Far Cry 3. Jag hade ingen ens aning om att de ens hade lagt in det. Så extra content, bara så här, inte en del, så ingenting. Bara lagt in det. Det är inte otroligt. Det var ju kul att jag började spela här igen då. Ska jag göra det? Jag hoppas att streamen ser bra ut. Och att det inte är för mycket lagg eller något sånt. And what the fuck is that smell? Ja, det kan vara du. Och jag mamma. Köp en som fixar sånt. G. Nu ska vi snika oss in. Vad? Se här med. Så där ja. Did I hear wrong? No. Cut you fucker! Men du! Oh my god. Help! Och spacka en dörren. Det är ju helt otroligt hur fan hamnade hur det gick det här till. Tyst med er. Burn, baby, burn. This could be inferno. Burn, baby, burn. Oh my god. Oh my god, what the hell? Hey. Oh my god. Oh yeah, I see you, I see you. Inte längre till. Här är ju. Vad fan är det med? I've got a bullet with your name on it. Is that? Vad fan står det då? Oh my god! You don't have a chance! Så du ja. Nej, det tycker jag inte. Run now! Upp med dig. Okej.
Distant inferno, burn, baby, burn. Fine. This place is getting a little too crazy. Even for me. What keeps doing that? To mom! Doing that. Can you stop? Nej. Freaking me out. Så. Jag ska fortsätta. Själv diamant. You got this, man. You got this. Oh, det. Okej. Vad är mer runt då? Nej. Kan du det? Hit ska man. Bra. Ja. Hit ska man. Burn, baby, burn. This get inferno. Okej. Okay. Ja, hepp. What keeps doing that? Me. Stay off. Ooh. Herregud. Redigardens eldskador. Den här var ju fantastiskt. Burn, baby, burn. Det är så slut. Aj, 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 aj. Åh, diamant. Då ska vi tillbaka. Aj. Aj. Går vi ner här. Så springer vi ut härifrån. Tralalalala. Det finns något att plunga. Nej, nej. Diamanter. Går vi ner där. Alltså. Om du nu tycker om. Lägga till extra grejer i det här spelet. Förstår inte en sak. Varför skulle du inte vilja fortsätta med den här formen? Egentligen. Jag har ju alltid tyckt om att. Nej. Alltså med Far Cry 3 konceptet. Det är blandning mellan, inte alls för realistiskt, men ändå, fan. Okej. Okay. Nu ska vi se. Tillbaka till Herc också. Herc, I snagged the diamonds. What about Snowflake or Bubbles too? Did you see them? Yes, I'm fine. Thank you. Not a scratch on me. No, I said. I think there's interference or something, dude. If you can hear me, drop the diamonds off at the cache and grab the reward I got stashed there. Remember, man, you're on the honor system. I'm trusting you with my stuff. Okay. Okay.
play ball. As long as it gets me closer to finding my friends. Maybe Dennis knows more about Hoyt. Okay. Hey, Dennis? Jason, what did you find? The vision led me to the man in white. Turns out he's a spy or something. Funny. I've never heard of such a man here on the island. Yeah, he told me about Voss's boss, Hoyt. Hoyt Valka. Stay away from him, Jason. You think Voss is crazy? All the evil on the Not island, him, it comes from Hoyt. He took Voss's mind away from him. Hello? It is he who pulls the strings. Wow. Ingen aning om det är dålig stream eller inte eftersom man... Jag måste bara ta mig en liten titt just nu. This is a brawl. Man lär sig med nya saker hela tiden. Det får bara vara så. Jag hoppas att det inte är allt för tråkigt. Att det är bra live. Faktiskt. Fucking visslande alla. He wasn't giving up. Thanks for the help. Ja, shoot. Stjärnen. Hantverk. Okej, behöver mig. Okej. Nu så ska vi fortsätta. Jag sträcker på mig lite. Okej. Då tar vi oss dit bort. Jag gör lite mer upp den här. Hello. Ja, just det. Färdigheter. Fixar vi den. Så. Men vi fortsätter här då. Med att göra lite drag. Ja. Vad fan är det för att kunna fixa större ryggsäck. Hantverk. En extra stor dingo skinn. Okej. Dingo skinn. Då var det, vad var det för symbol? Jag tappar fan mig bort det hela tiden. Hantverk. Den. Ryggsäck.
Den ser ut som en... Okej, den ser ut så. Så... Fan vad rött det var här då. Där är en sån. Där är en sån, men det tycker vi inte ta ner. Jag har ett litet uppdrag för en gångs skull. Men jag har inga jingles. Behöver inte köta på mig att göra ett saker hela tiden. Fruktansvärt irriterande. Men utan. Ja, fantastiskt bra jobbat. Gotta try the flamethrower. Larre. That's a lot of weed. I see you. Got a stash lying around. That's a lot of weed. I can't move!
I'm on fire! Yes, I love this thing! Oh my god. Stäng av då! Jesus! Jag måste nu fan dö. Burn! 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 Number 3. Gillar dig? Oh my god. Fuck you. And number 4 goes up in smoke. No. Oh my god. Woo! God. Oh no. Oh my god. Oh jävlar. Woo! Okej, jag klarar mig. Oh my god. Men, oh my god! Släck då! Oh my god. Släck! Number 5 was totally worth it! Oh my god. Dåligt. Oh my god. Fan. Jag har inga hiss eller någonting och jag försöker. Jag måste klara av den. Oh,
En nere. Vi kan dö. Oh my god. Dö. Kom igen nu. Ja, det gick ju bra till slut. Eller, vad säger ni? Ja, vad det blir. Jag kan inte ens komma in här. Tycker du att den gick det bra? Tycker jag gick det ändå var så bra. Hils. Där kan man inte ens gå ut. Eller, vad tycker ni? Nice. Okej. Okay. Till grejer, jättebra. Här var det med dig, Jason. Ta lite dam. Okej. Okay. Jag hoppas att ni tycker att streamen är bra. Ljudet är inte för högt eller lågt, det vill man ju inte att skanna. Den måste jag ju uppgradera också. Så, men det här gick jättebra faktiskt. Det är lite såna grejer. Springer ut till min jävla rocket launcher. Fantastiskt. Ja, visst. Det är kul att höra. Vad jag tänker är att vi ska ut på lite jakt. Men ni ser att jag hela tiden får varning över att det är fullt och fullt och fullt. Så då måste jag sätta fixa dingos. Så det tycker vi gör här och nu faktiskt. Så vi blir färdiga med, så vi kan uppgradera den lite mer. Dingo. Uppdate. Ja. Vi är på här med en jävla rocket launcher. Och det är alltså spränga dingos med rocket launcher. Okej.
Jag springer så tar lite vatten så. Okej. Ska man fixa lite jaktinstinkt, sån här hantverk. Här har vi. Dra till plats. Okej. Nej, det behöver vi inte göra. Men här, så. Det är ändå här framme här. Okej, ja. Ja, vi har fattat att du vet att det är så. Exakt, det är väldigt tjötigt. Ska du vara här? Det är ett jävla berg. Nej, det behöver inte vara så dramatiskt, Jason. Fuck that, där. Eller fuck. Jag tog den med ända hit. Nej, men här vill jag inte göra. Ja, ramla ner här och ja, det är fantastiskt. Yay! Alltså det här, ibland där spelet drar mig talking. Ah. Ska vara här, men alltså what? Jag tror inte ens jag. Grisar, vad är det här? Vad fel jävla djur. Det ska vara här, så jag vet inte varför jag får. Det är inte heller det. What? Vad är det här då? Vad är det? Det är också grisar. Vad är det som händer? Varför säger den i kartan att det är här men ändå inte? Eller vadå, måste jag? Eller är det här? Nej. Symbolen visar den. Och vi sticker upp igen. Jag blev lite förvirrad. Jag fattar inte varför jag inte kan hitta din ghost. Nu har han konstant. Eller hoppar. Det är lite frustrerande. Chatten. Vad är det som händer egentligen? Har du blivit full eller? Eller var uppåt kanske? Ska vara här. Jag ska inte prata med Willis. Det är bara. Är det där din ghost kanske? Här är de. Oh my god! Oh my god.
Harry! Här är de. Här är ju bland undrar. Jo, men det har jag förstått. Men jag ska ju uppgradera ryggsäcken också. Behöver fyra. Men. Vänta lite. Kan jag göra så här? Shut the fuck up. Nu då. Ryggsäckar. 3 av 4, okej. Okay. Vadå ryggsäcken är full? Vad fan är det med dig? Jag ska ju kunna fylla den med någonting. Men tydligen inte. Nej, vad gjorde jag nu? Åh, så lurar den mig. Oh my god, varför kommer det fram? Alltså. Åh. Vad bra med det. Så här. Grisskinn. Ta bort lite grisskinn. Behöver inte så mycket ändå av det. Känns ju onödigt att stå här av. Det som är grisskinn. Skinn heter det. Så. Då försöker vi ändå. Nej. Jag kan göra den igen, men jag kan inte göra den. Fuck. Nej, det är så. Hantverk. Så. Ryggsäckar. Extra stor. Varför har jag 2 bara? What? I wonder what you're doing. I'm shot anything. Det här är bara grisar, jag vill ha bingos. Men det är bara sådana sprit du ska behöva ta. Försöka igen då. Oh, jävlar här. Ja då, det var ju som levererade. Och.
håller de på med? Herregud. Pirates. They're scum. Okej. Okay. Ja, jo, sure. Hantverk. Så ryggsäckar extra stor. Genus funnar under jaktens väg. Uppgift, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Nu har jag lite större ryskar. När jag ändå är här. Det sägs om att jag gör så här. Sticker dit. Fixar bättre vapen. Fixar ordning. Säljer skit. Eller lite sådana saker. Så det gör. Så, gick vi ut här. Rustning. Så, automat kevinar. Den där den jag har. Den är det jag har. Krypskytte. Jag vill ha nej, vänta. Vilken är det? Den är det jag ska ha. Den är det alltså. Jajamän. Okej. Det låter väl bra. Eller vad tycker ni i chatten? Så. Vad jag tänkte mig är... Nu har vi gjort lite mer uppdrag och sådana saker. Och det är mycket att fixa. Jag tycker vi ska göra lite mer sådana outpost faktiskt. Så får vi det lite mer grönare om man säger så. Tycker jag i alla fall. Eller vad tycker ni? Ska vi ta och göra det? Kan likna bra stid. Faktiskt. Så. Okej. Du behöver inte slå dig lite extra bara för att jag tycker att du tycker synd om dig. Men se här nu. Det kan jag inte. Det kan jag inte. Vänta lite.
titel så innan. Men klättra, Rora. Okej. Hip hip. Wap wap. Så vi ger dem en lite överraskning, tycker jag. Parkera lite random. Men jag tänker inte göra det. Jag tänker inte prata med Willis. Willis? Så här äldre lider. Faktiskt! Nej, faktiskt. Faktiskt! Ja. Så. Vi ser, här ska jag lite spruta ändå. Så, nu har vi fullt. La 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 la. Hallå? Good day. Han är en sniper. Han går i gräset. Okej, okay, jag vet inte om han inte ser mig, men sure. Eller hör. Men oavsett vad så är han död. Fuck this heat! Okej. Oj. Kommer en snubbe också. Don't mind me. Vad drar han? Vad är det nu som händer? Alltså, gör du en älska? Och så du är där. Hajar. Hajar du eller? Ja, vad det var utspridda idag då. Cheese! Let me dance and... No. Okay. Ja, ah, vänta lite. Ja, ah, just det. Ja, ah, vänta. Kedja. Okej. Frågan är vad som är bäst just nu. Jag funderar på att fixa ordning ännu mer på... Fixa den. Den. Mer... det var fan det enklaste outposten. Ärligt talat. Nej. Fortfarande, det är jag som gjorde det här. Det var Charcred. Som vanligt. Här är det ett sånt coolt. Fan är det på den här? Ja, det var min porrsamling.
Okej. Okay. Var det här stället uppdraget? Stället taget. Då sticker vi ner hit tycker jag att vi gör. Då kan vi ta och vi har en båt. Vi hade vi. Den är min. Mine. Den är inte ens lite. So me. This is all. Ut med dig! Din jävla buss. Buss! Båt. Är du upp eller? Ja. Imorgon? Torsdag? Onsdag? Nej. Inga gärna. Det är inte kallt det här. Ja. Ja, det är... Gattningar. Ja, just det. Bara den där känslan. Ja. Hela hans arm kommer vara fylld. Sen... Ja, det är lite kul att... Karaktären utvecklats. Det här var någonting, ja. Under spelets gång, inte bara karaktären själv, men också med tatueringar och sådana saker. Det är nice. Nu ska vi hit och ta över. La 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 la. Och kanske lite gröna. Oj, lite grönt. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Lugna. Är det där? Nej. Hur är luftet då? Kan man gå här? Kan man till det? Yeah. Eller bra. Då tar vi nästa trupp här då. Ska vi gå, ska det gå bra? Nej, eller? Vad står det där? Look out! Fuck! Åh nej, åh oh, nej. Han behöver inte bry sig om att han dog. Okej. Nu har du... Hej. Hallå? Kom hemma! Fire! Vad så? Det var... Lingonsigt. Nothing to worry about. Bara går här och kryper runt. Han brann överallt. Ser. Va? Vad ser du mig? Okej, det han bara sprang fram. Nice. Det var det outposten. Tror vi stiger till nästa och tar hand om det också. Bara för att göra hand om mer grejer. Känner jag. Den är där uppe. Så är det massa med side missions och sånt som vi börjar. Ja. Vad tycker ni än så länge? Alltså, jag tycker annars att det spelet är... Storyn är ju väldigt intressant än så länge. Oh, en grotta. Jag får inte så mycket lite nyfiken.
kolla ändå. En liten nyfikenhet får man ju vara. Oh, en låda. En låda. Mm. Men vad fan. Jag tycker vi ska ta och göra de här outpostsen nu. Så vi rensar upp lite skit. Och så tar vi av. Jävla. Hela jävla kalabaliket. Kör. Okej. Skjuter du på buren? Det är jag också. And what the fuck is that smell? Toma? Maybe? I don't know. Jag funderar på att göra en rolig grej. Stänga av alarmet. Och sen... It's hot! Alltså? Jag tar... Fucking rebels! Let them keep this shit in. Är det problemet löst? Nej, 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 du ser mig inte. Nej. Du kan inte se mig. Let's see what's up. Hey, is that a body? Oops. Hoppsan! Find whatever that was. Die, fuckers! Där dog du. Det handlar om mig. Du kastar elda. Fire! Det är en andra. Nice! Hihihi! Tyckte ni? Det är bra. Det är jättebra. Okej! Fan, det går ju fenomenal. Fenomenal. Jag vet inte vad det är för jävla ord, men... Ska vi komma då? Ja. Det är det så. Så, sälj. Bom, bom, bom. Tack, tack, tack. We're not done yet. Can you help out with the items on the bulletin board? Nah. Oi! Okay. Ska vi göra lite sign missions? Skulle kunna prata med Willis nu. Fundera om vi ska göra butik. Eller om vi ska göra, vad tycker ni? Side mission, outpost eller gå till Willis? Vad tycker ni?
För det kan ju vara bra att veta vad ni tycker jag ska göra. För jag skulle kunna ta Tower också, men tycker ni själva. Säg out på vad heter det? 1 för mission, 2 för side mission, 3 för outpost och 4 för radioton. Okay. Gör så här. Det är ändå så nära. Så vi kör en side mission. 4. Då får jag sätta det i en radioton. Okej. Okay. Borde finnas en sätt att få mig att kunna... Så har jag för radioton till 4. Jag är fan... AAAAAAH! Jesus! Ah! Från och med nu är det... Nej, kom hit. Ut ur husen. Min! We will clean this place of pirates. Sa jag 4 till Tom? Ja. Ajaj. Ur! What the? Okej, ja, radio bra. Ja, bra för att run! Fire! Okej, det det gick ju. Fan, vad gör mina jävla bilar? La. Alltså jag och bilar i det här jävla spelet bland va. Vad? Låt mig fan mig vara. Kan ni att jag är en bra chaufför? Att jag kör duktig. Wow. Åh, kom igen! Oh my god. Det är jag med bilen ändå. Nej, hit bilen. Försvinn. Nej, du kan få... Men, vad fan? Jävla, i vägen. Okej, ta skjuts! Yeah! Skjuts! Ska vi? Får jag verkligen skjuts? Nej. Men hej! Who's the man? Me! Alltså... Ursäkta, men nu kör jag. Vad är det som? Hade du aldrig sett inte samma bil som du? Nej, det är, jag hade inte sett inte samma bil som mig själv, så... Okej. Det gick ju... Väggat. Ur vägen. Du vill upp här då. Aj. Aj! Vad sak i vägen. Vad ska jag här? Jag blir familj.
fyrhjulig, men det var den ju tydligen. Kan man inte få göra det? Mimi. Hit ska jag gå. Herregud. Vad den kör så jävla skumt då? Okej, jag vet inte fan. We are coming in from the east. Ja, det blir ju bra det. But I don't give a shit. Bara. Säger jag. Det är jag som är fel i jävla. Det är så jävla svårt. Vet du vad? De här bilarna är så jävla sämst. Jag tar en promenad. Herregud. I'll be walking. Oh, en sån. Man kan ju inte ta med den. Min bakkrasch. Ja, vad lågt den är. Men låten är va? La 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 la. Jag ramlar inte. Nej, vänta, det är ju det. Nej. No. Ta grisen istället. Då var det. Klättring då. Det var en jävla bit att ta sig hit. Bra att ta sig runt. Eller? Det är jag som går runt fel håll. Det är jag som går fel. Jävla flämtande från den här jävla nissen då. Se där ja, nu är vi för uppe också. Oj, oj. Ja, då tar vi det här tornet då. Vad tycker ni att den? Fy fan, kan ni inte se. Okay.
Ja. Då är vi färdiga med den området. Vi skulle kunna ta den här. Eller ska vi ta outpost? Vi skulle kunna göra leverings. Ska vi göra det? Vi har inte gjort sånt på länge. Eller ska vi? Med grisarna håller på att bråka med mig. Oj, lo. Ja, det kan man ju också säga. Alltså. Jag kör lite försiktigt ändå. Du behöver inte gå framför mig. Fattar du? Tycker ni att den gick bra, gick dåligt? Tycker den ändå gick bra. Om jag får säga det själv. Ska vi ta det här andra Herc-uppdraget när vi ändå är här? Eller vad tycker ni? Ska vi göra det? Ja, för ett för ja, två för nej. Gör det eller inte? Det är upp till er. Ja, det gick bra. Det vet jag. Ska vi ta Herc eller inte? Ja, ett för ja, två för nej. Lika bra. Okej. Okay. Let's go. Jason, it's Herc, man. Remember me? You're hard to forget. What's up? I got three dudes. Totally went dark side and defected from the Racky yet. Does Luke know? What? Dude, no. Three of Citrus Warriors switched sides and went over to Hoyt's camp. The Warriors are shitting puppies, man. They want these dudes shut up before they tell tales, right? Where are they? Dudes are holed up in a boat repair yard, man. I'm sending you the deets. Oh, and Dennis wants pictures of their bodies. What? Okay. Okay. Beep, beep. Sure. Medicin är samma. Okej. Ja nu. Nej. Jag fick klämma. Nej, va? Kan inte ens få. Kan inte ramma det här. Nej.
Ursäkta. Oh my god. Oh my god. Okej, det gick lagom bra. Kanske behöver lite analys i leva. Okej. För så ska man ta bort det larmet eller vad. Så kanske det går lite bättre. Det är en fuck ton av människor. Tror du klarar dig, chatten? Someone just fucking shoot me. Nej, ja, det kan jag göra. Det kan jag ju lätt göra. Jesus. I'm gonna kill you with my bare hands! I'm moving! Someone's going after the defector! I found him! I got
got no clear shot. Jesus. Okej, nu är det bara någon kvar. Alltså, det gör du ska. Get up, Grip. You're just looking. Det var nog när du tittade på mig. Det var ju din död. I'm fucking dog. You better show yourself. Yeah. Cut. Shit. Hey. Okay. Maybe if I die. Thank you. Det kom in riktigt bra. Jag dog inte. What the fuck? Jävlar, vilken jävla animering. Okej. Höst! Okej, tycker ni att det gick bra, chatten? Tycker vi gick jävligt bra. Herc, I sent the pictures. Awesome, man. The warriors are gonna be stoked. They'll let me in for sure now. What do you mean, let you in? Can't talk, gotta go. On my way to see him now. Later, alligator. Okay. Okay, do we smash it? Nice. Okej. Okay. Jag tycker att vi gör så här. Vi gör ett. Nu tror vi och alltså det är så mycket och explorera. Det är så stort fortfarande. Men jag tycker att vi gör så här. Jag är lite sugen faktiskt på att göra main uppdrag nu. Tycker jag. Så vi köper det. Hej. Ja. Eller är det en bra idé? I love the flamethrower. Those Germans, what can I say? They know how to light stuff on fire. Got you an earpiece. Thanks. Hey, you ever go out on recon with your guys? No. There's a reason I have the American flag in here. In here, there's society, there's order. Out there, the jungle? The synapses in our brains go dark little by little. You forget where you're from, who you are. Yeah. So, what about my friend Oliver? I've almost burst this thing wide open. I can feel it. By the way, you're getting popular. Mm-hmm. Lovely weather we're having. My boss, are you planning a parade? That's why I love you, Voss. You make me laugh. Everything in business is so goddamn serious. But you, sir, what about Snow White? You know what, I don't give a fuck about him. I don't give a fuck. Really? Then why am I here? Once you've got the ransom money, his friends are gonna be sold like that. I shot his older brother. I did what you wanted with his younger brother. He's my sister. She's inking that white boy. I don't give a fuck about your family! It is by my grace that your head isn't impaled on the antenna of my car. Mm. Therefore, I would like it if you gave a fuck about Jason Brody. Okay, Hoyt. Okay. All right. Fantastic. I'm really loving this weather.
What's the name of that village down the road? Barristown? Bunch of native sympathizers. They stole the transportation manifest that's close to my heart. I'd like to pay them a visit. Nice to see you, Voss. Better make your way to Barristown. I bet Oliver's on the manifest. Who has it? I'll tell you when you get there. I gotta keep on working. See yourself out. Okay. Lämna kojan. Nej. Du får lämna kojan. Okej. Jävla kulspruta. Okej, tror jag. Nice. Har du något mer? Signal. Helt kastare. Okej. Okej. Så bara sälja lite vid. Så. What do you like to buy? Du är en syster eller? Magnum. Jag vill bara vänta lite. Fan är färdigheter. Var är... Help. Var är att jag kan ha mer vapen? Andas. Jag hittar inte var den så jag kan få mer vapen någonstans. För snabbskytte. Streets. Ninja steg. Hittar inte den. För it has claws. It could cut the meat. Jag har bara två. What? Det borde vara färdigheter. Eller får jag det när jag har spelat mer? Eller? Finare skit. Vill jag bara utforska mer antar jag. Ja, whatever. Så är det. No! I was a smuggler and a ship captain trapped here after the Jekyll sold me out. Jesus. Vad med dig? Ja, vi gör väl det här uppdraget då, känner jag.
Kör vi. La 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 la. Vi måste simma där eller? Nej, fuck it. Okej. Köpte inte. La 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 da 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 Bens. Här har vi inte. Det bör väl räcka ändå. Disgusting. Disgusting. Disgusting! Det låter som den... Sån där skottländska manchan. Disgusting! Aj! Men, låt mig va? Ni som fuckade med mig först. Just det. Okej. Kan lika gärna ta... Så. Willis, I'm at Barris Town. There's a shack overlooking the pond. You can see the center of the village. Don't be detected. Så det är sneak-uppdrag. Håll för inte upptäcka dig. Okej, let's go then. Here. Wait until he leaves. Otherwise, he'll make chicken chow mein out of your friends. I want it to be clear that anyone who helps those savages out in the woods will end up like our friends here. Is my point coming across? You! Run! See a guy in red scratch? In the middle of the mine. Point made! Have fun, boy! That's our man. Go in and extract him. Are you nuts? He has the transportation manifest that will lead you to all of our cars well. It'll be encrypted, but I'll decode it and you snap me a picture. Oh, shit, Polly. We gotta save this guy. Okay, Jason, let's do this. Yeah. Jason, let's do this.
dead. You should be able to spot the mines if you go slow. In front of me. No, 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 no. Stop it all! Hur fan håller du det där med mina precis? Den ligger i svart. Okej, nice and slow. Okej, jag är så nära. Nice and slow. Ow. Men va, jag hörde inte ens att det sprängdes. Agent Willis Huntley asked me to extract you. He said you could help me find one of my friends. Tell me where Oliver is. No, I need to go to the village now. I'll tell you when we get there. Make them run. What the hell? Fine, follow me. We have to get across the field. Know where they come from. We must reach the village. Här jävlar. Men fan. Kör med. Fight me bitches. Okay. I'm gonna find the documents. Keep them busy. Hey. Oh my god.
Think she's gonna pay. Jävla fan. All my things. What a mess. Protect me. I'm still looking. You son of a bitch. Dead. Död till er alla. Död till dig med. Herregud, what the hell. Död. Hey, come here. I found it. I found the transportation manifest. Nice. Great, finally. I'll take a picture of it for Willis. Ooh, nice. Whew, det gick ju rätt bra, eller? Vad tycker ni? Willis, got the picture. The pirates use codes Neanderthals can read. Oliver's being transported on the old road. I've sent the decrypted coordinates. Good. I'm on my way. Okej. Det är bra, ja. Phew. Vad är det? Bra det är. Det blir ju fan överallt. Okej. Det gick ju faktiskt riktigt bra. Mer, jajamän. Okej. Där är det, ja. Men jag tycker att vi gör det nästa uppdrag. Eller nästa livestream, rättare sagt. Jag känner att det har gått faktiskt riktigt bra för mig. Och så. Vi har gjort ganska mycket ändå. Jag har öppnat lite mer ställen här. Eller tagit bort outpost. Jag har öppnat upp hela det här området. Men det är fortfarande massor med såna här olika outposts och sånt. Du tror att jag kommer fortsätta med det. Till nästa gång faktiskt, för nu vi ändå hållit på ett bra tag faktiskt. Jag tycker det är ett bra avslut faktiskt också för den delen. Okej, men jag får tacka för mig och så säger jag bara Just a Swedish guy out.